Hur fan lyckas du? Det var sjukt. What the fight? Han är död. Tjena och välkomna tillbaka till lite Fortnite här på kanalen. Mitt namn är Jostank och idag lirar vi tillsammans med Jumbo Mil och Sketto. Deras kanaler står i informationen under filmen och jag vill bara passa på att tacka er allihopa så fruktansvärt mycket. Kanalen går skitbra, vi växer som ett community tillsammans riktigt, riktigt fort. Jag hinner knappt med. Så jag vill bara passa på att tacka en snabbis här och glöm inte att titta in på mina livestreams. Jag har börjat köra rätt ofta nu i alla fall. Om inte annat så kör vi igång matchen här. Enjoy! Baksidan med. Han är död. Du vet, han behöver inte dansa när han är död. Där var den! Oh, jag hoppade över den! Hur fan lyckas du? Det var sjukt. What the fight? Han är död. Jävla. Det var ju brutalt sjukt att jag lyckades hoppa. Jag hoppade över en trap. Men det är inte sjukt, det heter bullshit. Cheating. Hoppar du själv där, eller? Ja. Det lär vara mer grejer, därför jag plockade en låda och sprang hit. För att Sketto sa att det var ett lager. Han gjorde ju inte det först. Sajigan. Ja, men du och jag hörde ju vad han sa. Ja. Det är fortfarande autosniper, undrar jag för om vi blir av med. Sen har jag sköld till det även just. Oj. Jag tar gärna det båda två. Sköld till mig, vet du. Så byggde han precis. Det är en buske där bredvid. Ja, jag träffade han. Det är en massa som är bakom dem. Ja, det är två lag. Kubba nu då. Ser du dem eller ska jag ta? Jag håller på att skjuta på den just nu. Alla är knockade här. Vad är de andra då? Eller är det bara dem? Cirkeln kommer nu. Ja. Ligger minis här, kan du ta med sig där? Ja, jag har med mig minis och en stor med. Springer folk 60, mellan 60-70 till vänster om oss. En person ska vara där. Långt borta eller nära eller? Nej, vid berget. Tre personer är där. Ska vi försöka ta oss in i ringen först, eller? Så de här kommer vara precis på andra sidan bron här. Kommer de vara. All right, fan. Och vi är före dem dessutom, så de kan bara skjuta på sig i ryggen. Du springer rätt på dem nu, Jon. Ja. Eller smyger jag rätt på dem. Ja, de är här uppe. En hoppar ner bakom dig, Jumbo. En är med mig. Ja. En är knockad. En har ingen sköld på. Ja. Jag ser två till från samma håll. Ja, det gick en vi passade perfekt. Vart har du dem? Okej, de var väldigt nära mig kändes det som. Jag har inget liv. Jag tror de var längre bort. Alltså, hur kan jag inte få mer träff där? Jag är knockad. Han är knockad. Finish hans grepp. Hans polare är här borta. Död. Hjälp Jumbo nu. Kvickt, för vi måste röra på oss. Men, snälla. Här ligger stort medkit och allting. Kan man inte bara trycka allting? Ett? Fan vad bullshit. Jag säger som Demon alltid sa förut, get good, när get jag gjorde fel. De kommer springa hitåt nu. En är knockad. Två knockade. Finish. Tre knockade. Är det no, andra, de andra är south.
Åh oh, jävlar, vad jag siktade fel. Var det någon som hade rocket launcher? Nej, jag har bara grenade. Du vet, den här funkar som jävla... Bild. Är han själv? Till vänster om tornet. Ja, okej. Okay. För han var inte på själv, baksidan. Nej. Jag ser ingen... Det är en annan person som är bakom stenen. Bakom stenen på samma ställe. Ja. Det är en annan person. Träffad. Träffad igen. Dö- knockad också. Det är bara skett och jag hänger med. Jag pushar inte för mycket nu bara. Han dör bakom stenen. Launchpad. Oh, launchpad. Bygger bas här. Vi är ändå bra i ringen. Här är en till. Wow. Jag har tvungen att teabaga lite, okej. Okay. Det är en ensam kvar, va? Ja. Frågan är vart bara. Jag gör lite recon, ja. Ja, gör det. Är det en utan där vi hade där borta, eller? Ja, det kan ju vara det, tänker jag. Men han har nog rört på sig därifrån för ett tag sedan. Ser du han? Nej, jag vill inte. Aj, jag missade. Jag tror han är på detta hållet. Jag hade fel, eller? Nej, jag skulle bara få bort lite träd. Jag har ingen ammunition till sånt där. Kolla alla buskar och sånt bara. Ja. Bara för att jag har kul så gör jag det här. Är någon som har mycket wall traps och sånt? Ingenting. Jag är bakom han, skjut inte. Vänta, jag ser han. Jag har impulse grenade. Han såg mig. Han är jättelåg, så ni kan ha ihjäl han. Jag tycker att det är inget skott alls. Skitto kommer hit nu. Vi inte klant på oss. Spring över den andra bron, Jumbo, så ifall du faller så ramlar du på den. Han är där. Han hoppade. Han är träffad en gång i luften. Där nej, jag kan fortfarande springa omkring, what the fuck. Ja, okay. Min ja, enda är kill, den viktigaste killen. Var det den enda du fick? Ja, en kill. Jag fick 5 kills. 15 kills tillsammans då. Du fick 10? 9. 9, okej. Okay. Ja, just det.